Så där då går vi in till Gamla stan igen. Vi ska käka lite här och vi ska fira Sveriges nationaldag. Så ska vi gå ut och käka lite på ett ställe här. Den har gett det förut, så vi ska prova igen. Det blir en engelsk Red Fish and Chips. MBFI. Så det ska vi ta när vi kommer fram här. Yes, I'm... You're in the movie now. Yes. Vi ser när vi kommer fram här uppe. Så. Då börjar vi närma oss restaurangen. Som vi har varit på flera gånger. Där har vi svenska ambassaden. Kanske ska gå in och fråga efter ett glas champagne. Hellhunt heter det här som vi ska gå in på. Om de har någon champagne på ambassaden. Ja, det vet man aldrig. Så där. Då var vi på väg tillbaks igen från Hell's Hunt. Då har vi käkat fish and chips. Och till fisken tog vi förstås rödvin. Vi är ju som vi är, vi alltså. Men det funkade med. Det var inga ben i den. Och inte ens i fisken. Så det var gott. Det var faktiskt, ja, det var gott. Vi käkade förut en gång här också. Det var lika gott som då i alla fall. Så där, då är klockan 21:52. Vi är på väg tillbaka. Det är ljust fortfarande. Jag tänkte jag skulle fota solnedgången någon gång här. Men det blir ju inte kväll för den har gått ner redan. Så att det får bli imorgon kväll ska jag försöka med det där. Nu ska vi i alla fall hem och spela Fia med knuff. Och det blir väl en och annan Tsingtao också. Och lite vin blir det väl. Så. Ett. We should see. You're gonna get like a smell, yeah, on you. You see. Ett litet fönster med, fullt med häxor. Gulljärna. Speglar sig rätt bra så man ser inte så mycket. Det var någon konstig människa också. Det var en ny häxa. Ja, och en ny häxa där. Men, nu rullar vi hemåt. Och här håller det på och faller sönder och samman. Kraschad ruta. Vad heter det? Rappningen håller på och fallera helt och hållet. En kraschad ruta till. Ja, fallfärdigt. Som en del ser ut att vara, men den där var nog obebodd i alla fall. Det var nog helt klart. Ja, det får väl bli så kanske för den här gången. Jag vet inte om vi kommer nog ta någon liten annan snutt till här. Alltså.